Uppgift 626. En i båda ändarna utkragad balk av grått gjutjärn påverkas av tre punktlaster. Utkragad, det menar man med att den sticker ut på var sida. Detta är den utkragade delen, där och där. Påverkas av tre punktlaster då. Tvärsnittet har formen av ett upp- och nedvänt T. Och det innebär att uppåt, om vi tittar från sidan på detta tvärsnitt, så ligger balken på det sättet. Så att krafterna trycker på här uppe då, kan vi säga. Det brukar ha många svårt för att se. Så. Men så är det orienterat då. Så det ligger på den stadiga ytan. Den breda ytan ligger ner mot stöden och krafterna ligger an här uppe då. Grått gjutjärn har liksom betong dålig draghållfasthet. Tillåten dragspänning är 40 megapascal medan tillåten tryckspänning är hela 160 megapascal. Drag är 40 megapascal och sigma tillåten tryck är 160 megapascal. Vet vi det. Och vi ska bestämma F-max då. Och vi ska försumma balkens egen vikt. Så vi ska bestämma hur stora kan de här krafterna vara. Eller kraften F. Och då kan vi titta på bilden. Då ser vi att det är symmetri. Så vi vet att stödet A och B tar lika mycket kraft. Så att AU är lika med BU. Och de tar ju upp hälften av den totala lasten. Den totala lasten är ju 2F på mitten, en på var sida, så 4F. Så varje tar upp 2F då. Så ser det ut. Så då vet vi här att AU är 2F och BY är 2F. Och då kan vi skissa upp tvärkraftsdiagrammen utan att veta värdet på F. Så vi säger här, om vi tittar på tvärkraftsdiagrammet. F går neråt. Där har vi F. Sen vandrar vi åt detta hållet till vi kommer till AU. Då ska vi upp med 2F. 1F upp och 1F till upp. Då är vi uppe på F positivt. Och sen vandrar vi vidare här och så kommer vi till den i mitten. Och då ska vi ner med 2F igen. Och sen vandrar vi vidare till vi kommer till BY. Då ska vi upp med 2F igen. Och sen vandrar vi vidare och så ska vi ner med 1F. Så vi vandrar här i balken från minus F till plus F när det gäller tvärkraften. Då kan vi bestämma våra arier här. Så att vi kan A1 är där. Och A2 är där. Och sen vet vi att vi har en likadan A2 till storlek, fast den är negativ. A1 till storlek där, som är A1, men den är negativ först och positiv sen. Vi vet också att vi har lite avstånd här. Vi har ju 1,5 meter där och vi har 2 meter där. Så att vår första A1 är F gånger 1,5. Så 1,5 F har vi. Och i och med att tvärkraften är konstant och negativ så har vi konstant nedförsbacke. Så vi går därifrån. Ska bara se, alltså vi ritar lite. Det ska vara en rak linje. Då har vi vår minus A1 här. Sen ska vi titta på vår A2.
Våran A2 är också F hög, men den är gånger 2. Så då ska vi upp A1 plus A2. Så vi har A1 är 1,5 F plus A2 som är 2F. Då hamnar vi på en halv. Där. Och här har vi positivt värde på F. Eller på tvärkraften, det är konstant. Så det är konstant uppförsbacke. Så. Och då hamnar vi på minus A1 plus A2. Här, man räknar ut det. Och sen så återigen tar vi minus en A2 igen. Då hamnar vi på samma värde igen. Och sen plus A1 och så hamnar vi på nollan. Och i denna ska vi börja på nollan och sluta på nollan för att det är två fria ändar. Och då ser vi att vi har ett maxmoment på 1,5 F. För det är vårt A1, 1,5 F sa vi här. Så, M max, och det är ju absolutbeloppet. För att när vi böjer en balk så har vi alltid drag på ena sidan och tryck på andra sidan. Och om vi nu lite överkurs, men om vi tittar på momentdiagrammet här. Så har vi negativt moment där, positivt moment där. Så att om vi bara försöker skissa här. I det lilla området har vi positivt moment. Det vill säga, där ler balken. Sen går den över till att bli, ska vi inte rita så dåligt där. Den ler i det området. Den måste vara i kontakt i A och B. Den måste vara ledsen här. Gå över till att bli glad och ledsen. Så kommer utböjningsformen se ut, lite överdriven då. Ungefär kan vi säga. Men lite, ja, inte jättebra ritat. Och det innebär att på den här sidan, som man säger det är ledsen, då blir balken, får den drag på ovansidan, det vill säga drag i detta området. Och den får tryck här nere. Så att vid där vi har 1,5 F vid denna, så får den drag på ovansidan och tryck på undersidan. Så ska vi kika på det. Vad det blir där. Det är där vi har maxmomentet. Så. För att bestämma spänningarna så har vi en uttryck som heter så här. Maxmomentet delat på I gånger avståndet dit vi söker spänningen. Vi kan säga bara y här då. Och då måste vi bestämma i för detta tvärsnittet. Och det första vi gör är att bestämma neutrallagret. Och neutrallagret ligger i tvärsnittets tyngdpunkt. Så jag bara skissar. Jag låtsas att det blir här. Och jag ska bestämma det läget, så jag måste bestämma tyngdpunkten för detta tvärsnitt då. Och då delar jag in det i två delytor. Vi kan kalla den här nere 1, den 2. Det är också viktigt att jag lägger ett koordinatsystem så här, y och x. I x-led behöver jag inte bestämma tyngdpunkten, och det är dessutom väldigt enkelt, för att den är ju då x är lika med 0. I x-led. Den är ju centrerad i mitten, den tyngdpunkten. Däremot måste vi bestämma det y-led. Och vad vi gör då, det är att vi tar ytp. Då tar man delytan gånger dess tyngdpunkt. Tyngdpunkten på delyta 1 ligger i mitten. Och den här var
60 och denna är 220. Så vi tar arean för den delytan gånger avståndet till dess tyngdpunkt från mitt koordinatsystem, och det är ju 30 då. Det är avståndet som är 30. Och sen så tar vi nästa delyta, det är delyta 2. Den har ju måttet, vi har 210 minus 60. Det är ju 150 då förstås. Så den är 150 därifrån till dit. Och detta avståndet är 60. 60 gånger 150. Tyngdpunkten ligger på 75 upp här. Det är 75. Och sen får vi lägga till de andra 60. Och då blir det 135. Och sen delar vi med hela arean här. Så då har vi 60 gånger 220 plus 60 gånger 150. Och då får vi att tyngdpunkten ligger på 72,57 mm. Så, det är steg ett, det är tyngdpunkten. Därefter ska vi bestämma våra A-mått. A-måtten är från neutrallagret till respektive tyngdpunkt. Så vi har två A-mått här då. Det ena är A1 och det andra är A2. A1, det är ju då 72,57, det är upp till neutrallagret. Sen tar vi ju bort detta avståndet då som är 30. Och då blir det 42,57 millimeter. A2, ja, då kan vi räkna ut det som 135 som var från det röda koordinatsystemet upp till tyngdpunkten. Och sen tar vi ju bort 72,57. Och då får vi 62,43 millimeter. Så. Okej, då har vi våra A-mått. För att vi ska använda oss av Steiners sats. Så att våran tyngdpunkt. Vad heter det? I för tvärsnittet. Det är ju ett IX. Här skriver jag fel hela tiden. Det är ju summan av delytans I plus AN i kvadrat gånger arean. Så summerar vi ihop alla delytor på detta sättet då. Och vi vet att vi har två rektanglar här, och då vet vi att I är lika med basen gånger höjden uppe till 3 genom 12. Det finns i formelsamlingen. Så då tror jag att vi faktiskt kan skriva upp IX direkt här. IX är då, vi börjar med den delyta 1, så har vi basen är 220 gånger höjden är 60 uppe till 3 genom 12. Plus A-måttet som var 42,57. Det ska vara i kvadrat. Och sen har vi arean. Så 220 gånger 60. Sen tar vi nästa delyta. Den är basen. Den är 60. Och höjden är 150. Uppe till 3 genom 12. Gånger 62,43 i kvadrat, och sen gånger arean då som är 60 gånger 150. Och knäpper man in det rätt så får vi ett IX som blir 79,83 gånger 10 upp till 6 millimeter
4. Så det är enheten då. Sen kollar vi då vår dragspänning. Och då sa vi ju, i och med att i detta området här så böjer den så. Vi får drag här uppe och tryck här nere. Och då har vi max drag här. Och då är det detta som är vårat y-max när det gäller drag. Och detta är då y-max när det gäller tryck. Så om vi ska titta på, räkna ut vår kraft, och vi börjar med att titta på drag, så vet vi att spänningen får först max var 40 megapascal. Det var ju den tillåtna spänningen här. Och vårt moment är 1,5 F. Och nu har vi ju räknat i meter här. Och om vi ska räkna med megapascal och skriva 40, så måste vi ta det till millimeter för 10 upphöjt till 3. Alternativ att vi gör megapascal till pascal. Jag räknar alltid med millimeter. Och vi har ju i-et här i millimeter också. Så 79,83 gånger 10 upphöjt till 6 millimeter 4. Avståndet upp till där det är max tryck, eller max drag, det är ju 210 minus neutrallagets läge, 72,57. Och om vi bryter ut F här, så får vi att F får vara 15491 newton. Det tål vi max om det är vid drag då. Om vi sen ska undersöka tryck också, bara för att kolla. Då har vi ju tryck på undersidan, där vi har detta momentet, maxmomentet. Då är det 160. Vi har maxmomentet. Så, skriver inte så snyggt här. Vi har fortfarande samma i. Det enda som skiljer är vilket y-avstånd vi tar. Och nu är det då neutrallagrets läge. Och räknar vi ut F här, så blir det 117338 newton. Så att för den stora kraften så når vi upp i max tillåten tryck. Men det funkar ju inte, utan det är ju denna kraften på 15 000 som blir dimensionerande. Annars så uppkommer vi i ett för hög dragspänning som gör att det här ljudstålet går sönder då. Tillåten dragspänning, jag behöver inte gå sönder, men den går över den gränsen som vi har tillåtit då. Så jag hoppas ni förstår detta. Det är ju många steg. Det är ett tvärkraftsdiagram och kunna rita dem rätt. Förstå vad det blir drag och tryck. Och sen räkna med Steiners sats ut i. Och förstå att det är denna här uttrycket ni ska använda. Så det här är en lite svårare uppgift då. Den uppgiften kan ju vara bra att skriva till på det här lilla formelbladet. Som ni kommer ha i kursen då. Det egna, om ni inte hittar det i formelsamlingen då. Det finns skrivet. Men kanske inte så tydligt än med många studenter. Så.